Ja, vad fan, Balsam? Vad håller du på med? Mina jävla noja losetics, alltså. Vi kommer ju losa. Det är så jävla... Men ta bollen! Vad är det här? Att vi aldrig kan vinna mot de där jävla... Jag kommer med dubbarna före, drar en armbåge på din haka. När domaren tittar bort, du får en fet jävla lårkaka. Dubbla benskydd, kisen, aj, aj, aj. Ingen jävla stoppskott, 100% tåpaj. Varning, gult kort, rött kort, utslängd, avstängd. Här kommer vi, käkar du folk, hjälp till mig också. Ta två till mig. Få pisk och Göteborg för smisk. Vi är laget som krossar glaget och käkar djurgård till frukost. Borta plan, hemma plan, spelar råfullt och knäcker dem. Går i vågen på Hammarby själv. Och Hammarby, Hammarby själv. Domaren luktar tesprit, nersprungen, tacklad. Får spö bakom läktaren. Han var ju backa, attack den sista kvarten. Klipper ben till klackens vrål. Armbåge, hög spark, tröj, dragning, armsmål. Knäll om du vill, sluta filma jävla skådis. Det blir ingen straff, vi pröjsar domaren i halvlek. Ja, men för fan ska vi losa mot den här jävla skänget. Ta bollen! Vi är laget som krossar glaget och käkar djurgård till frukost. Vi känner ingen sorg när vi krossar Göteborg. Vi är laget som krossar glaget och käkar djurgård till frukost. Vi snurrar upp ett försvar tills bara målvakt står kvar. Vi är laget som krossar glaget och käkar djurgård till frukost. Vi lovar Halmstad för pisk och Göteborg för smisk. Vi är laget